Idag ska vi lära oss tic-tac. Börja med en trappa där du kan öva till de olika stegen. Då kommer du hitta rätt känsla. Vanligt fel är att man hoppar med rakt ben, så se till att benet är böjt och du trycker ifrån ordentligt. Därefter kan du hitta ett svårare spot. Se till att kroppen är vriden mot väggen först och sen trycker du ut dig med lagom kraft. När du är bekväm med det, börja experimentera. Är jag någon konstig speed eller step through? Man kan även göra tic-tac till cat, till flickis, ja, till vad som helst. Så ut och träna och experimentera.